Det här är ett program som heter Tracker där man kan analysera vad som händer på en videofilm. Till exempel den här tyngdlyfterskan. Vi börjar med att flytta fram filmen till det hela händer. Där till exempel. Sen ska vi lägga in koordinatsystemet. Och det kommer in när man shift-klickar. Jag använder alltså det verktyget bara. Så. Positionera den. Sen behöver vi ett måttband. Mätverktyg. Måttband. Och det här behöver jag kolla vilka enheter det kommer att vara i. Det verkar liksom autoställa in sig här på en meter. Eller 100 centimeter. Jag vet inte. Det får jag kolla sen. Och vi ska lägga till en punktmassa vilken vi ska autospåra. Därför väljer jag autotrack. Och i det här läget så ska man lite förnuligt trycka på shift och kontroll. Varpå man får ett verktyg. Klickar. Och den här lägger sig mitt på den punkten. Och jag provar sök för att autotracka den. Nu har jag tyvärr filmen backat tillbaka till början igen. Nu kommer lyftet. Och där tappar den lite sin kontroll. Men jag shift-kontroll klickar och ser om jag kan tracka vidare. Jag gör samma sak igen. Så. Stäng. Här är vår graf över vad som händer i X-led. Vi kan titta på ett diagram till. Tittar vi på X och Y-led. Stången lyfts upp, det är fint i alla fall. Det är som är intressant att kolla på här kommer från 15 sekunder ungefär. Så jag skriver in det där. Får se om det här stämmer då. Vi har i X-led stången flyttas framåt. Och i när tiden går och i Y-led så rycks den upp. Och så vilar jag lite, hon tar ner den och gör det sista rycket upp. Det ser intressant ut. Kanske vi vill kolla lite vad som händer med accelerationen här. Här nere finns våra mätdata. Först ska vi kolla på hastigheten i Y-led. Ja, första rycket och andra lyftet där. Låt oss även titta på accelerationen i Y-led. Kraft och acceleration i början och en inbromsning. Och samma sak, acceleration i två steg för att få upp den på armarna. Här har jag valt att visa bara accelerationen i ett diagram. Om vi backar till hastigheten så ser vi att
den ser rätt okej ut, men det finns mätpunkter som inte stämmer. Och då blir kurvan för accelerationen väldigt hoppig. Och det här beror på att vi har tappat autotracking-funktionen. Det man ser här är att punkterna ligger här nere istället för mitt på skivstången. Och så kan man ju se här hur mätpunkterna följer med när jag stiger fram i filmen. Och några av de här punkterna ligger då inte med i autotracking-funktionen. Det här kan man nog komma till rätta med genom att stega fram filmen under autotrackningen. Det får vi återkomma till.